Jag läste precis att eh, OP Östersundsposten och någon annan nytt mediatidning skulle börja samarbeta med kommunen. Och då var man inne på det där igen med hur man eh, <hör> hur man ska ta upp konkurrensen med Facebook. Och jag kunde inte låta bli utan jag gick in och, och klickade lite grann på OP.se. OP och jag måste säga att emellanåt så förstod jag inte ens vad som, vad som hände. Eh, det här är alltså mina, mina första vad kan det vara, två minuter ungefär på Östersundsposten Det är cookievarningar som inte försvinner. Det är takeovers på första sidan som strular till det något alldeles enormt. Eh, öppnar i nya flikar och så. Jag menar, jag är inte dum i huvudet med sånt här men eh, det här var en jättekonstig upplevelse. Det är också svårt att på sidan förstå vad som är, Jag rena annonser som den från K-routa som precis for förbi, eller take -over från ifrån Tele2, det fattar man ju att det är annonser. Men sen är det en massa annat material inblandat, om det är Locus eller Family eller vad det nu är för någonting. Och nästan varenda artikel jag klickar på visar sig vara en premiumartikel utan att den är märkt som en premiumartikel ute på etan, Där kom för övrigt cookievarningen fram igen. Jag skulle säga rent allmänt upplevelsemässigt så, förutom de skillnaderna i innehåll, så det går inte att komma längre ifrån den kvalitet, användarupplevelse som Facebook levererar. Det här är värsta julgranen. Fint med krigsmyter.nu som annons där också. Och, och hela tiden de här egenannonserna som, som dessutom liksom slåss om utrymmet. Om man pratar om att, liksom lokal debatt. Det finns inte en kommentarsmöjlighet på någon enda sida här. Jag förstår faktiskt inte hur det här är tänkt att fungera. Och som om det inte det var nog, så dessutom... Ja, alltså video annonser med ljud, självstartande, det var droppen.